Ja, det är Simon. Nu är det Simon, nu är du med i radion. Hej på dig. Ja, okej. Okay. Det är Vakta Manager här. Ja, hej hej. Du, jag vet att du lyssnar på oss ibland, så du vet vad en rap attack är. Ja, det vet jag absolut. Ja. Idag är din tur. Okej. Okay. Du ska få en rap attack här. Man kan inte avgöra om han blir glad eller ledsen. Nej, men förvånad tror jag. Vi har med oss Jennifer Åkerman också, som kommer att köra lead på den här. Så luta dig tillbaka. Oh, baby. Energy rap attack. Yeah. Fit. Jennifer Åkerman. JJ. Åkerman. Det finns en sak som du gör varje gång du hör en låt du gillar. Ja, du och Cindy chillar. Jag tror att du kan sjunga bra. Tralleli, trallelallela. Sjunger varje text av fel. Gör stämningen stel. Lyssna nu upp. Du sjunger värre än en tupp. Det är faktiskt sant. Du skyller väldigt halvdant. Du är så himla pin. Du borde satsa mer på min. Ja men gör det, satsa på min istället. Du är så himla pin. Du borde satsa. Du förstör varje låt du hör. Oavsett vad ni tar er för. I bilen eller på fest. Du sabbar den bäst. Du förstör varje låt du gör. Oavsett vad ni tar er för. I bilen eller på fest. Du sabbar den bäst. Simon? Jajamän. Fattar du vinken eller? Du satt väl inte och sjöng med nu va? Jo, det gjorde jag faktiskt. Kommer du sluta med det här eller? Nej, det här är mitt favoritintresse. Så jag kommer att göra ännu mer nu tror jag efter det här. Men kan du inte i alla fall försöka lära dig texterna bättre? Ja, men jag är ändå ganska bra på det. Jag vet inte riktigt vad hon har fått. Nej, men det här, vi kommer ingen vart med den här personen alltså. Du, vi gör en övning nu. Vi kommer sjunga refrängen igen. Och du får inte sjunga med, okej? Okay? Nej, okej, okay. Kör på det. Tack för att du var med i Vakna med Energy. Tack själv. Hej då. Hej då Simon. Du förstör varje låt du hör. Oavsett vad ni tar er för. I bilen eller på fest. Du sabbar den bäst. Du förstör varje låt du hör. Oavsett vad ni tar er för. I bilen eller på fest. Du sabbar den bäst. Energy rap attack. En applåd för Jennifer Åkerman. Tack så mycket för att vara med i Vakna med Energy. Och du som lyssnar, anmäl en kompis eller förälder till Energy Rap Attack. Ja, gör det. Energy.se är adressen.